Tornuppstigning i Boglösa kyrka. Här uppe i klockstapeln finns två klockor. Stora och lilla klockan. Klangtest, Boglösa kyrka. Här är lilla klockan. Jag använder samma träklubba som jag använde när jag var i Faringe. Så lilla klockan här. Och här borta har vi stora klockan. Så där ja. Det var ett snabbt klangtest i Boglösa kyrka.